Jag drunknar i sommaren. Jag drunknar av solen gul, rosor röda och havet blått som blåklockor. Som en ofödd ligger jag i det varma vattnet och ser upp mot himla havet, så ändligt utan gränser. Som ett tak av glas. Jag kommer från ingenstans. Jag är inte på väg någonstans. Jag känner inte ett fjärran, inte ett nära någonstans. Jag är av jord och vatten. Jag är himmel. Jag är slumrande båtar i hamnvaggan. Stillheten i en fågels mjuka vinge. Och i allt detta som är min sommar vill jag drunkna och återfödas i nyktert klara september.